Hollywoodfrun Gunilla Persson och artisten Samir Badran träffades när de båda medverkade i Realitystjärnorna på godset i TV3. Tycke uppstod och det var länge tänkt att Gunilla Persson skulle medverka i Samir och Viktors nummer när de tävlar i Melodifestivalen i vintras. Gunilla och Samir har fortfarande kontakt och under gårdagen hade de en planerad träff. Inför träffen la Gunilla upp en bild på de två på Instagram. med en hyllning till Samir och Samir befinner sig för tillfället i Los Angeles, där Gunilla bor. och det var Där de två de hade planerat en träff.